35 år och livet kändes nästan slut. Jag kunde inte se mig själv på samma jobb till jag blev 65. Det var en evighet dit och jag har alltid haft svårt för att vänta. Eller har jag det? Varifrån fick jag tålamodet att vara på samma jobb i 15 år? Det måste ha varit roligt där. Men att se mig själv göra samma sak i 30 år till. Bilden av en gammal gumma med knut i håret och gå där på jobbet såg jag framför mig. Jag tog sats och hoppade. Började plugga. Det var ett stort steg i en liten stad där det främsta målet var att ha ett fast jobb. Och nu skulle jag slänga bort det. För vad? För att plugga. Vad då? Vad ska du bli för något egentligen? Ska du i alla fall inte bli lärare? Det är ju ett riktigt yrke. Du kan ju inte bara plugga för att det är roligt. Men jo, det kunde jag. Att säga att jag inte kan är som att vifta med röd flagga framför tjuren. Då springer jag fortare. Mina föräldrar har alltid trott på att jag kan. Ingen skillnad på mig och min bror. Vi kan, båda två. Lär oss köra motorcykel, snickra en båt, laga mat, fixa allt möjligt. Det spelade ingen roll vad. Vi fick lära oss, om vi ville. Det bästa som jag har gjort är att börja plugga. Där och då återvände jag till den konstnärliga banan som alltid hade funnits där. Lite som en dvala hade den väntat. Ända sedan jag var barn har jag älskat att pyssla, greja och läsa böcker. Hur hamnade jag i det ingenmanslandet? Var det mitt eget fel? Eller tickade livet bara på? När livet bara blir det där ekorrhjulet. När hela livet är fullt av lagom. Lagom mycket av allt. Lagom mycket trötthet. Lagom mycket snabbmakaron och köttbullar. Och småbarnsår. När livet ändå innehåller lycka, som när jag födde mina två barn. Det är en annan sorts lycka som följer mig genom hela mitt liv, ända tills jag inte finns längre. Och med hoppet om att jag kan skicka mina föräldrars kunskap och tro genom mig till mina egna barn. Ni kan. Idag är cirkeln sluten. Jag kom som ett paket, född som jag är på julafton. Idag har jag köpt mig själv min efterlängtade motorcykel. Ett paket till mig själv på min årsdag. Jag har längtat efter den här dagen i 20 år nu. Kallade ålderskris. Jag kallade lycka.